Hej och välkomna till en ny video. Hej, jag dog precis. Och ja, tänkte spela Solitario som ni kanske ser. Så ja. Ja, och förlåt om jag pratar för lågt, men ja, så får det vara. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig bara om mig själv. Om jag själv. Nej. Dandran. Jag tänkte bara spela in lite grann. Sen så tänkte inte spela så mycket, men ja. Så får det faktiskt vara, det får ni respektera. Men ja, om jag vet inte, men det går inte att pausa med den här skitan player jag har. Nej. Man ska bara göra så. Sen ska man väl typ ny avslut. Men lite behåll dock. Visa i finder. Öppna i. Alltså jag fattar inte. Ni är bara tomma. Swedish. Ny ljudinspelning. Göm. Visa alla fönster. B, D, M, V. Okej. Vad är det jag gör? Bu. Oj, förlåt. Nej, det här var tråkigt. Det blir så här. Titta hörni. Jag heter svärd. Svärd. Jag kan visa hur man gör så att man inte svär i vilken ordning man är. Jag tänker åka uppåt och döda mig själv, döda mig själv. Halleluja. Halleluja. Svansstippar också. Nej. Men i alla fall, titta. Aha. Vad händer nu? Jag vill ju gå in på Solitario. Solitario. Nej men oj, jag vill ju spela Solitario. Solitario. Så. 0, lika med, Alt GR och sen tryck på 8-9. Håll in Alt GR samtidigt som ni trycker på 8 och sen 9. Först, håll in Alt GR, tryck på 8. Håll in Alt GR, tryck på 9. Så gör man. Och sen så trycker man... de här, man trycker upp skift, håller in skift uppåt pil samtidigt som man trycker på punkt. Då blir de så här några gånger typ. Ja, några gånger. Sen så håller man in skift igen och trycker på de här pilarna. Man bara trycker på pilar och då blir det så. Men man måste hålla in skift. Ja. Men ja, det är så. Här har ni det svärt. Ja, men... jag kan inte ta hela sin... eller hela äran för... ja, det vet jag inte varför jag inte kan ta. Fast det var ju ändå jag som kom på det. Fast... vilken konstig liten plutt som är död för mig. Ja, titta på någon annan. Tryck på någon annan. Det här är mest bara tryck. Tumme upp eller tumme ner. Och jag vet inte, men... förresten, jag låg etta igår. Det var kul. Jag låg etta. Det var jättekul. Fast jag dog nu. Ja, men jag låg ut. Låg ut. Låg etta. Det var kul. Det var superkul. Just det, jag vet inte om min kompis vill detta. Men i alla fall,
Min kompis, jag tror hon vill ha en känd YouTube-kanal, men det är bara vad jag tror. Eftersom jag tror att hon vill ha det, ska jag säga vad jag gör. Jag tipsar er om hennes YouTube-kanal. Hennes YouTube-kanal heter Miss The Cat. Miss The Cat. Ja. Men i alla fall, Misser, stort M, sen små bokstäver, I-S-S-E, stort T, små bokstäver, H-E, stort C, små bokstäver, A-T. På YouTube. Men man kommer inte hitta henne så då så kommer... Men om ni kan testa, men jag vet inte, hennes YouTube-kanal är inte heller så känd. Fast den är i alla fall kändare än min. Men ja, i alla fall. Ja. Och sen, fast för att komma till hennes YouTube-kanal så söker man på ASK mellanslag US. Och sen när man har gjort det, då, ja men i alla fall, när man har gjort det, då så sökt på det, då trycker man på Askus extra och sen bläddrar man ner hela vägen, då trycker man på Askus extra och sen så bläddrar man ner hela vägen, bläddrar man ner på alla för alla videoklippen och då där är hennes YouTube-kanal. Ja. Jag kan visa. När jag har dött. Ja. Jag tänkte spela solitär i fasta. Hej, jag filmar YouTube. men hon titta ask us extra. Extra. Så. Och då här är ask us extra. Och då där Miss The Cat. Och då tryckte man där på Miss The Cat. Och här är hennes YouTube-kanal. Låtar som jag gillar. Den här personen har prenumererat på henne. Så då går man in här på Askus extra. Så där ser den ut. Och då så lägger man ner och där. Va? Ja, och då. Vänta. Sök på Askus extra. Gå in på Askus extra. Tryck på Miss The Cat. Och så är ni vid hennes YouTube-kanal. Voila. Ja. Både jag och hon spelar lite olika. Men ja. Och jag är med i denna video. Visar hur du får ett coolt namn. Den är jag med i. Fast då var min dator pajad. Så det gick inte att spela då. Fast nu går det. Eller pajad. Men musen gick inte att röra på. Så vi fick köpa en mus. Ja, men, då kommer han till hennes kanal. Så här stavas det. Miss The Cat. Miss The Cat. Ja, men jag ska prova att testa på. Söka på Miss The Cat. Men jag tror inte det kommer upp något, men jag har inte testat så. Här, missade jag. Jo, den kom upp, ser man på. Då var det i så fall ingenting ni behövde veta. Utan hennes YouTube-kanal, sök bara på Miss The Cat eller gör som jag visade från början. I alla fall, så gör man. Sen min kanal. Jag vet, jag sa ju det. Va? Solitär officiell. Prenumerant. Säg ju. Har de två prenumererat på mig? Eller är det jag som har prenumererat på dem? Ja. Hur man får en osynlig karaktär. Ja, men den blev lite filad. Här blir jag stor jättefort. Titta på den gärna. Slipedius. Här med. Titta på den gärna. Så det tror jag var allt. Vi spelar Sliterio lite till. Nej! H ska vara där. H! Så. H! Så. Noll är lika med lika med. Allt är 8-9. Shift. Punkt. Många punkter. Shift. Pil. Så. Ja, det är lite förkyld. Fast nej, inte direkt.
kanske lite, jag vet inte. Men jag har varit det. Jag vet inte om jag fortfarande är, jag tror inte det. Jag har ju klarat av att bada. Det här är en jättestor chans, men jag tror det var allt för denna video. Hörrni, ska jag trycka här på avsluta? Eller ska jag trycka där? Hejdå.